allesammans och välkomna till dagens video. Idag ska vi sminka oss igen och idag så håller vi oss till mina favoritprodukter under 200 kronor ifrån Kix. Och den här videon är i betalt reklamsamarbete med just Flair. Och Flair är ju, för er som inte vet det, Kix egna sminkborstmärke. Och det här är deras fantastiskt fina julkit som vi ska prata lite mer om en sekund. Men vi ska alltså sminka oss idag med massor av produkter som finns på Kix. Och allting kostade under 200 spänn. Men det är ingen hemlighet, som ni kanske vet, att Flair är ett av mina absoluta favoritmärken ever någonsin. Och de har enligt mig några utav marknadens absolut bästa sminkpenslar. Det här är bara den näve som jag får upp av mina rena penslar som är här precis framför mig. Ni fattar ju hur många jag har. Det här är alltså bara till ögonen. Och jag älskar Flair. De gör sinnessjukt bra sminkborstar till ett väldigt, väldigt bra pris. Och nu har de ju då dessa fantastiska små julkit. Och i samarbete med Flair och i den här videon så kommer 5 stycken utav er kunna vinna alla 5 kitten. Så 5 vinnare med alla dessa kit i potten. Så 5 stycken vinnare, vad blir det? Vad är 5 gånger 5? Det är 25. Så 25 såna här kit kommer man alltså att ge bort och det är ju så jäkla roligt. Jag älskar i alla fall för att jag tycker att de gör så bra produkter och jag lämnar givetvis en länk till Flair här nedanför. Men det finns alltså på Kix hemsida. De har lite olika julkit då. Det här är alltså Flairs All You Need Master Kit. Och det är stor puderpensel som jag älskar till brons bland annat, och puder såklart. Sedan har den lite mer kabuki som går bra till flytande produkter, highlighter slash blush brush, en mindre ögonskuggspensel, stor fluffig snedskuren. Det är i masterkittet. Sedan har de en All About The Base och där är det den lite mer kompakta kabuki-borsten som är perfekt till foundation och andra krämprodukter. Lite större fluffig pensel, perfekt till bronzer, rouge och så. Och sedan har de den snedskurna som också är jättefint till contour, rouge, bronzer etc. Älskar den här kombinationen, den kommer ni komma sjukt långt på. Sedan har vi The Starter Set. Ready Set Go. Och det här är alltså det som de kallar Starter Set. Så det är kabuki-borste. Lite stor fluffig pensel som går bra till bronzer, rouge etc. Stor fluffig till ögonen och den snedskurna. Det här är kanske det bästa sättet enligt mig. I don't know, alla är bra. Sedan har de ett litet ögonset och det är en stor fluffig och det är en lite mer lite som en blandning mellan en påpackningspensel och en pencil brush som är ljuvlig. Och sist men absolut inte minst så har de en duo med deras svampar. Och det här är den rosa, deras typ, vad ska man säga, original sponge. Soft blending sponge heter den. Och deras velvet blending sponge. Och ni vet att jag älskar deras svampar. Ni vet att contour spongen är ju ljuvlig, det är min absoluta favoritsvamp. Jag pratar om den hela tiden. Men jag kan säga att båda de här svamparna är fenomenala. Så de fina julkitten har ju alltså Flair denna jul, som då säljs på kix.se. Så tack Flair jättemycket för att ni ville sponsra den här videon. Som sagt, Flair är ju livet. Jag kan inte rekommendera bättre verktyg än Flair alltså. Vi kommer prata mer om det och jag kommer också att använda dessa verktyg under den här videon. Så var inte rädda för det. Nu hoppar vi in i den här videon hörni. Och det blir alltså sminka mig med mina favoriter under 200 kronor ifrån kix.se. Så i flera utav kitten hittar ni min absoluta, eller en av mina absoluta favoriter ifrån Flair. Och det är 405 och det är en duo brow brush. Det är en snedskuren pensel och en spoolie. Och jag älskar den här både till ögonskugga och såklart till brynen. Men jag kommer använda spoolie-delen här först och hoppa in i en av mina mest älskade produkter of life. Och det är Depend, deras brow lift illusion. Och det här är då den genomskinliga. Och jag brukar faktiskt böja till den här lite, var inte så jättehårdhänta. För det, då kan det liksom gå sönder efter ett tag. Men jag brukar böja lite så att den är lite lättare att nå ner i den här lilla potten bland annat. Och sen så jobbar jag in det här i mina bryn tillsammans med den här spoolien. Och det är, till skillnad mot vad många tror, skillnad på spoolie, alltså från spoolie till spoolie. Alla är inte equal. Och den här ifrån Flair är riktigt bra. Jag älskar den här. Och den här snedskurna delen använder jag till eyeliner, ögonskugga och sånt. Ögonskugga under ögon och sånt hela tiden. Så jag kör den här Depend-vaxet då genom hela brynet. När jag har borstat igenom dem så här då, vill man att de ska vara väldigt uppstående som jag gillar, det vet, lite klistrade mot huden. Då kan man antingen ta penseln och trycka fast dem. Men Flair har faktiskt en sån här, den här kommer jag använda sen när jag sätter på fransarna. Men det här är en
vad ska man säga, franspåtagare som är lite pincett som är rundad. Och jag brukar gilla att använda liksom, den är så platt och härlig, för att trycka upp brynen extra mycket mot min hud innan de torkar upp helt. Och där var brynen klara. Alltså den här brynprodukten är ljuvlig. Alltså absolut ljuvlig, om ni inte har hört mig prata om den nog. Och vi ska göra någonting ganska enkelt på ögonen idag. Och när jag gör det så brukar jag fuska lite och inte köra ögonskuggsbas. Så jag kommer köra concealer som jag sen kommer använda på mitt ansikte. Det här är NYX Professional Makeup, deras Bare With Me Concealer Serum. Och jag använder den här i färgen Vanilla. Och jag älskar den här, och den funkar alldeles utmärkt som en ögonskuggsbas. Speciellt om man kanske inte ska göra någonting sjukt heavy duty. Jag kommer prata lite mer om concealern sen i sin helhet när vi använder den på ansiktet. Det här är i alla fall 401 Flat Eyeshadow Brush. Och den är ljuvlig att applicera ögonskuggsbas, concealer, skimmer på locken, packa på skuggor. Alltså det finns ingenting som den här ögonskuggspenseln inte klarar av. Alltså den är så jädrans bra. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här. Och den är verkligen perfekt om ni också vill göra cut creases, lägga på skimmer etc. Så verkligen the perfect brush. Och sen då, i det här lilla kittet så är det ju två fantastiskt bra svampar. Kittet heter Blending Besties, vilket är så jävla gulligt, jag dör. Men jag tror att ni allihopa vet, och det är ingen hemlighet, att min absoluta favoritsvamp ifrån Flair är ju den här. Det här är contour spongen, och den är... Alltså jag älskar allting med den här. Den rosa i det här kittet, framförallt som har samma textur, är precis lika mjuk och lätt att göra med. Men jag älskar formen på den här contour spongen. Och jag tycker bara att den är så trevlig. Den är så trevlig. Så jag använder den i alla fall för att ta bort allt överflöd på mina lock. Och det är ju helt enkelt för att jag inte ska ha massa produkt som lägger sig i fina linjer. Och när vi har preppat och primat våra lock, då ska vi givetvis ha lite ögonskugga. Och jag ska använda en jäkla härlig pastellig palett som passar perfekt till dessa flare-kitten som är så här pastelliga och härliga. Det är nämligen Isadoras Eyeshadow Quartet i färgen Ocean Breeze. Och den här är älskad hos mig. Alltså my god, den här är så jädrans fin. Och jag älskar allting med den här. Jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker att den här är fin. För det första så har den helt fantastisk färgval, och kvaliteten på skuggorna är väldigt trevliga. De är väldigt lätta att jobba med. Flair är extremt duktig också på blending brushes, och det är väldigt svårt. Det är något som jag är otroligt petig med, och jag använder i stort sett bara den här ifrån Flair. Det här är i alla fall rounded blending brush, och jag kommer att ta den här blåa skuggan och jobba först i hela mitt crease. Jag lägger den här precis över det rörliga locket, så jag jobbar in den precis i min globskugga. Och ärligt talat så gör penseln så mycket när det kommer till blending. Är det någonting som jag verkligen tycker att alla borde investera bra pengar i och få en riktigt bra pensel, så är det just blending brushes. Du kan använda fingret till så otroligt mycket för att packa på skuggor och krämprodukter och så. Men just när det kommer till att blända saker, att verkligen få den här mjuka övergången på allting, då är det en bra blending brush som är grejen. Sen tar jag den där platta penseln som jag använde förut, fast den är helt ren nu då. Och det är 401 Flat Eyeshadow Brush. Och lägger på den här skimriga blåa, eller vad man ska säga, på hela locket. Och när jag har packat på med den platta, då går jag tillbaka till den fluffiga. Och ser till att kanterna på de här, och tar lite till om det behövs. Alltså skimret och den matta är liksom ihopjobbade. Men jag drar inte upp skimret alldeles för långt upp. Jag älskar blå ögonskugga. En annan produkt som jag älskar ifrån Kix under 200 spänn, det är det här. Det är från deras egna sminkmärke Beauty Act, som för övrigt gör helt vansinnigt bra grejer. Jag hade kunnat göra bara Beauty Act i den här videon, helt ärligt. Väldigt prisvärt, väldigt bra, men jag tänkte att någon gräns får bli, och då har jag då några stycken som jag bara kan inte ha med dem. Men det här är i alla fall deras One Stroke Liquid Ink Liner, och det är en dip eyeliner på det här sättet. En av de lättaste varianterna om ni är nybörjare på eyeliner, tycker jag. Ofta väldigt lätta att jobba med, ofta väldigt smala, pigmenterade, ja men jag gillar verkligen det. Och det här är lite av en glossy finish. Jag kan föredra
nästan alltid en lite mattare eller så. Men någonting med blått och det här skimriga ögat med den glossy finishen tror jag att jag kommer tycka om. Vi får se om jag lurar mig själv. Men jag lägger en eyeliner med den här i alla fall. För att jag känner en riktigt kattig vinge idag. Och jag håller såklart min flare-spegel så att jag ser någonting. På den här sidan så brukar jag alltid börja med, vad ska man säga, randen längs mina fransar. Och sen ytterkanten. På det andra ögat så börjar jag med ytterkanten och längs mina fransar. Jag vet inte varför det är så. Men jag gillar i alla fall att lägga min rand på det ögat först. Och sen följer jag den nedre vaggan utav ögat och drar ett streck rakt ut. Lägger den på och drar in och connectar och fyller i. Och där har jag en perfekt eyeliner. Och ärligt talat, om den inte är perfekt, nobody cares. Gör vilken eyeliner ni vill. Men jag älskar en ljusblå grej med svart eyeliner, det är så snyggt. Flair har ju också då, förutom sminkverktyg och lite accessoarer som den här franspåtagaren, eller vad man ska kalla, jag vet inte vad man säger, ja men pinsetten liksom för fransar, så har ju de då också just det, fransar. Och det här, jag tog fram två av mina favoriter, jag vill ha ett par ganska, vad ska man säga, ganska dramatiska. Det finns två varianter till som är lite mer nedtonade. Det här är i alla fall Iconic Glam och det här är Natural Volume. Och spontant av att titta på mina ögon så tror jag att det ska gå för, eller, jo, jag bestämmer mig bara nu för annars kan jag sitta här och vela för alltid. Det här är i alla fall Iconic Glam. Och i alla fransarna så kommer det också en liten limtub som faktiskt är riktigt, riktigt bra. Men jag tänker i alla fall alltså applicera de här. Och hur applicerar jag dem då? Jo, det är väldigt, väldigt simpelt. Jag tar bort dem försiktigt ur förpackningen. Jag mäter dem först utan något lim på ögat så att de inte är för långa. För då kommer de att vara irriterande. Nu har jag använt de här så många gånger. Eller det här är ett nytt par, men jag har använt den här stylen så många gånger. Att jag vet att de här är ganska bra längd. Men akta så att de inte går för långt in. För då kommer de sticka er i, alltså när ni blinkar så kommer den sticka er i vatten, slemhinnedelen på ögat, fan det heter. Men de här är perfekt långa för mig, speciellt när jag har en vinge, för då kan jag lägga dem, förstår ni, lite längre ut så att jag får den vingade effekten. Sen lägger jag lite frins, kolla vad bra limmet är, sen lägger jag lite franslim på den här och trycker fast. Men det sista steget innan jag faktiskt applicerar fransen, när jag har kollat allt det där, och det gör jag gärna innan, bara för att jag ska kladda ner dem i onödan och så, det är att använda mascara. Och en av mina absoluta favoritmascaror, oavsett prisklass, oavsett vart de finns att köpa och så, är Art Deco Volume Mascara. Jag har pratat om den en hel del. Jag tycker att det är en ljuvlig mascara, även när jag ska använda lösögonfransar som jag ska göra idag från Flair. Så jag lägger bara ett jättetunt lager som kommer agera som en bas för min lösögonfrans. Men den här mascaran är ljuvlig. Mycket volym, fin separation, väldigt svart, smetar inte av sig förutom när jag gör det då själv på näsan. Det går bra nu. En smetar inte av sig under dagen, ingenting sånt. Och går att bygga upp till en fantastisk fin böj och volym. Men som sagt, nu lägger jag bara ett tunt lager. Så att fransen ligger fint uppe på. Och som sagt, det här lilla verktyget ifrån Flair är sjukt trevligt att applicera fransar med. Jag brukar först bara liksom hissa ner den där den ska vara. Och lägger den lite grann emot. Sen fäster jag inre delen och sen yttre delen. Och sen så är det bara att trycka fast fransen. Och som sagt, med ett sånt här verktyg, sjukt, sjukt enkelt. Så bara till att sitta på plats. Och sen är så, ja, sitter det på plats. Se till att den inte har något lim på sig när ni ska gå vidare till nästa öga. Annars kommer lösögonfransen att fastna på pinsetten. Låt oss fortsätta lite grann med ansiktet då. Och det första jag ska använda, jag har den gamla förpackningen helt enkelt för att min beställning har inte kommit än. Men äntligen så är ju Budgies Prep Talk, som den nu då inte längre heter, att köpa igen. Och alltså jag ville bara skrika ut det här när jag fick se det på Kicks hemsida. Så I'm very excited, men det här är alltså det lilla som är kvar i min sån här. Det ser ut som att det är mycket kvar, men det är bara för att den pumpar upp sig med luft, ni ser. Och det här är liksom en av universums bästa primande produkter. Det här är alltså en multifunktionell produkt som både återfuktar och ger näring på djupet. Men den lägger sig också så fint på huden, nästan lite som ett filter. Det är ingen silikon eller så, men den lägger nästan sig lite som ett filter på ansiktet. För att, vad heter det? För att, ja men
men alltså den sitter bara jättefint. Den lämnar en filtereffekt. Jag vet inte vad jag kommer att säga för någonting, men det blir i alla fall sjukt bra. Och den är återfuktande, inte dunderfet någonstans, så att alla hudtyper kan använda den. Man blir inte superlystrig, men det ger huden en så hälsosam glöd som jag typ aldrig har varit med om. Alltså jag älskar den här, jag kan inte tala gott nog om denna. En annan ganska ny favorit som jag har varit besatt av och jag fattar ingenting, det är då Maybelline's Perfector 4-in-1 Glow. Och den här finns såklart på Kix. Och den kommer med en sån här liten applikator, alltså en sån här liten svamp. Jag vet att ni är många som har sagt att jag kan ta bort den, men jag har inte kommit dit än i alla fall. Jag har den här i färgen Light och jag brukar börja med att lägga ut den här över hela ansiktet, precis som jag skulle ha gjort vilken foundation som helst. Men det här kan liksom vara en av de finaste basprodukterna jag någonsin har testat. Alltså den här är så jädrans fin. Här stod det verkligen, jag stod och velade mellan denna och Beauty Acts Luminous Foundation. Men den här vann det. Och jag kommer att applicera den tillsammans med min Flare Contour Sponge. Alltså jag kan inte säga med ord heller hur mycket jag älskar den här svampen. Alltså jag tror inte ni förstår. Alltså sedan jag testade den här för första gången när Flare släpptes där eller någon gång därefter. Och jag vet inte hur länge sedan det är nu. Är det 3 år sedan? Är det 2 år sedan? Är det längre? Nej, jag vet inte. Hur som helst så, nej det måste vara 2 år sedan snart eller? Alltså jag älskar den här i alla fall. Det här är en av de bästa svamparna ever. Och jag kan säga att Velvet Sponge som är i den här, skitbra om du bakar, skitbra om du gillar att blanda ut typ, om du har puder på huden och kräm under och du vill mjukna upp lite. Och det här är världens bästa kräm. Alltså samma som jag gillar den här. Den är precis samma mjukhet, den har bara en annan färg och en annan form. Det här klassiska ägget. Och jag föredrar bara formen på den här, jag kan inte riktigt svara på varför. Med det sagt, jag använder de där 2 svamparna in a heartbeat. Det är inga konstigheter, är det de jag har? Jag har flera sådana här i, de är bara skitiga. Skulle det vara så att det är de jag har, då är det de jag använder. Inga konstigheter. Men det är någonting speciellt med den här contour spongen alltså, som jag älskar. Och sen har vi ju redan pratat lite om NYX Bare With Me Serum Concealer. Och jag tar bara ut lite, det är inte ens ett pump, för det räcker gott och väl, speciellt när jag har så lätt täckande bas. Jag lägger lite grann under där, lite här, det är så himla röd. De där slutar aldrig vara röd efter min förkylning för skitlänge sedan. Och så lite grann där jag liksom har pillat sönder huden. För att den där Maybelline Perfecten är ju väldigt, väldigt lågtäckande. Och sjukt fin på huden. Jag tror att det är det som gör att den är så himla fin också. För att den lågt täckande ser så jävla smickrande ut. Men den här NYX concealern har ju desto mer täckning. Jag skulle säga när jag tar mindre än ett pump på hela ansiktet så här, så skulle jag säga att det är ungefär en medium täckning. Men alltså ni ser ju att den täcker saker superfint. Och jag vill ha ganska hög täckning när jag har blått på ögonen så här. Annars har det en tendens att dra fram det blåa från ögonskuggan om man säger. Men den är really really good. När det kommer till krämprodukter så gillar jag att använda min svamp, men jag gillar också att först blanda ut det med en kabuki brush. Och vill man ha en bra produkt, tänkte säga, en bra pensel att blända ut flytande produkter med, så foundation, concealer, bronzer, rouge, you name it, då har Flare fler alternativ. Det här är den som är i kittet och som också är min personliga favorit och också jag tror bäst säljaren. Det här är 106 Buffing Foundation Brush. Det är en väldigt väldigt tät och härlig borste, men jag vill visa 2 av mina andra favoriter också när vi ändå är igång. För det första så är det den snedskurna varianten. De här 2 är otroligt lika, förutom att den här är snedskuren. Och det handlar egentligen bara om personlig preferens. Och då blir det då 106 och 109. Sen har jag en som jag vet att folk älskar. Jag ska använda 106 som är i kittet, så ni får se hur den ser ut. Men den här är så jävla omtyckt, så jag måste visa det. Det här är en duoborste. Jag älskar egentligen inte duoborste, för jag vet inte hur jag ska förvara dem. Jag har alla mina penslar stående så här och då förstör jag ena sidan och ska jag lägga det ner så. Men för alla som har sina penslar till exempel i en necessär, så spelar ju det såklart ingen roll. Och jag älskar att ha den här med mig när jag åker någonstans, för då kan jag ta med mig en pensel istället för 2. Det här är en concealer och foundation brush. Och det är alltså 108. Och den här är ljuvlig till krämprodukter. Den här är fantastisk till ögonskuggsbas, under ögonen, you name it. Så jag gillar verkligen den här. Men jag kommer som sagt att använda 106 som är då i de här kitten. Och vi ska lägga lite krämprodukter.
bästa contour-sticket, punkt, oavsett webbhandel, whatever. Det är Isadoras contour stick and brush. Och jag har den här för en cool beige. Och det här är inte en bronzer. Det här är ett contour stick. Och vart lägger jag då contour stick? Jo, jag lägger contour stick på min ansiktsform. Utifrån mitt övre delen av örat här. Ut följer min vagga. Sen kan man lägga lite på käken. Jag är inte superbig fan av det. Jag brukar lägga lite grann på min nos. Och där brukar jag sen också lägga lite solpuder. Det beror lite på vad jag vill ha för effekt. Men jag gillar också att lägga lite grann under min... vad det här nu heter? Under min läpp. Och så som sagt under här också. Och sen gillar jag att lägga lite här. Och nu pratar vi som sagt ren och skär contour. Inte solpuder. Det här är en av de mest... fantastiska contourstickor som jag någonsin har testat, oavsett prisklass, oavsett allting, och finns såklart på Kix. Och jag har den i 30 cool beige, otroligt lätt att jobba med. Sen tar jag då 106an. Och det viktigaste tycker jag är att man försöker jobba med toppen. Och därför gillar jag den här lite bättre när det kommer till contour. Du vill vara lätt på handen för att du vill att det här ska bli som en skugga. Det är liksom målet. Och ser ni där att det ser inte ut som ett solkysst effekt, utan det är som att du har förstärkt skuggan där. Och jag kommer ju komplettera med bronzer sen. Och jag vill inte heller contoura min näsa på det sättet att jag vill ändra form eller ge den en annan... ja, men du vet så. Utan jag vill bara att... jag vill bara att min näsa också ska få lite liv efter att jag lagt till på så mycket foundation och så. Så mjuka rörelser, den här borsten är också en sån här borste som gör jobbet åt dig. Alltså den är ljuvlig. Och den här drar jag ut i mitt hårfäste. Och det är för att jag vill smalna av här lite. För att jag har så himla brett ansikte, så jag vill smalna av den lite. Contour, blush och bronzer går ju väldigt mycket ihop, så man ser ju oftast inte det fulla resultatet förrän man har alla stegen. Och Beauty Act då, som jag pratade om tidigare, som är då Kix egna sminkmärke, släppte ju början av det här året krämprodukter, eller början av det här året, men tidigare i år. Det är inte så jättelänge sedan förresten. Det finns en video separat på det på kanalen om ni vill se, där de släppte krämprodukter. Och jag skulle kunna ta med alla den här videon, men jag tänkte, gud, det här kan inte bli ett full face beauty act, det får vi göra separat. Men jag hade kunnat göra det, så mycket tycker jag om dem. Men bronsen är ett av de bästa bronsersticken jag någonsin har testat. Och så snackar vi, ni vet vad mina favoriter är, jag behöver inte ens nämna dem, ni vet. Och jag absolut älskar det. Det här är Beach Breeze. Och min absoluta favoritfärg utav dem. Det finns ju flera färger. Och när jag har contour inblandat, då lägger jag över, ni ser vart contouren är här. Jag lägger den över där, blushen kommer att smeta ihop här i mitten sen. Och sen lägger jag här uppe, nu har jag utsläppt hår idag, kommer ha det sen. Men jag vill ändå att det ska synas. Sen lägger jag lite längre upp på min näsa. Då lägger jag lite värme. Så här års krävs inte svinmycket tycker jag, för att jag är ju så himla blek på vinterhalvåret. Så jag lurar liksom ingen. Kör samma igen då, 106. Och jag börjar med att blända ut dem så att de liksom mjuknar upp ordentligt innan jag går in med en svamp. Och jag ser till att inte dra ner det för långt ner så att det här bara blir en stor sörja. Näsan däremot vill jag mer ha lite så att jag inte ser så jädrans blek ut. Jag använder både cirkulära och duttande motions och i pannan bara få ut det. Och sen så går jag ju alltid in, även innan råset här, för det är för att jag vill se hur mycket rås jag ska ha med svampen. Och det är varför jag alltid vill gå in med en svamp, och det är verkligen oavsett vilken borste jag använder. Det är för att jag vill att svampen ska göra det som den huvudsakligen gör. Jo, så suga upp alltså oönskad produkt, sånt som ligger uppe på huden och som inte är nerjobbat i din bas liksom. Det vill jag ha bort från mitt ansikte. Och jag tror att ni är ganska medvetna om att jag använder absolut inte contour på en daglig basis längre. Jag orkar inte. Men det blir sån jädra skillnad i min ansiktsstruktur när skuggan är där den ska och den solkyssta känslan är där den ska. Det lyfter ansiktet på två väldigt olika sätt. Men jag kan säga det direkt att... den dagen som Beauty Act släpper de här även i contourfärger, för att alla de här färgerna är väldigt varma, så det blir ju en bronzer liksom, då we're dead, deceased, fuck it all. Jag älskar krämblushet och highlighten också, hade kunnat använda alla, men jag har ju två så tydliga favoriter i de andra, så jag tänkte, it's fine. Rougen däremot är också relativt nytt, även det här finns det en liten video på min
Instagram. Det här är NYX Wonderstick och det är en blushstick med blush på ena sidan och blush på den andra sidan. Och jag har tre färger. Och jag tänkte när jag la fram de här att jag tar fram alla tre tills jag har bestämt mig vad jag ska ha på ögonen. Och nu har jag ju bestämt det, så jag kommer använda den här. Det här är NYX Wonderstick i Light Peach och Baby Pink. Och jag kommer då att använda Baby Pink, som jag tror kommer passa bra till det här. Ögonen är kalla, min topp är kall och jag vill då att det ska matcha bra. Så jag lägger rouge. Var lägger jag då rouge? Jo, precis. Jag gillar att ha det precis på äpplet. Det är det lite mer klassiska placeringen på blush. Många nu för tiden har blush väldigt långt upp och så. Jag ser ju bara helt galen ut i det. Jag lägger också jättelite på näsan. Och det är också för att jag ska få bort lite av det där väldigt runda, eller vad man ska säga, ifrån min näsa, och väldigt platta. Och den här brukar jag i regel använda med svamp direkt. Varför? Vet inte. Alltså som ni ser så funkar det alldeles utmärkt direkt med svamp. Det går lite fortare om man tar en pensel först, förstår ni? Och får ut den. Men ärligt talat, alltså you do you. Gör som ni vill. Jag tycker att det funkar oavsett väldigt bra. Om man tycker att det blir lite torrt innan man liksom har bländat klart, då tar ni bara lite ut av er setting spray. Så att inte ni jobbar i torrhet, för att då kommer ni ha jättesvårt att få ut produkten. Alltså jag behövde inte det nu, för att jag hade ju precis applicerat den. Men om ni upplever det, så är det ett sjukt bra hack att lägga på lite setting spray, så ni liksom återaktiverar produkten lite grann. Och där ser ni ju vilka kinder. My lord, that is cute. Ja, men de här är vansinnigt bra ifrån NYX. Men ärligt talat, jag tror att jag gillar Beauty Acts egna ännu mer. Men jag kan inte använda bara Beauty Act den här videon. Jag vägrade när jag plockade i ordning inför den här. Men den här svampen ifrån Flair är magnifikt. Vi ska givetvis sätta ansiktet. Och det här är en av mina älskade penslar också. Ni vet att jag är en puff kind of girl under ögonen. Jag använder en puderpuff till löspuder eller setting powder alltid i stort sett. Men det finns tillfällen där jag inte föredrar det. Etc. Men oavsett, den stora anledningen är att Flair inte har en puff. Och är det någonting som jag har högst på min önskelista, Flair, för jag vet ju att ni kommer titta på den här videon. Jag vill ha en puff, jag vill ha en bra puff, jag vill ha en fluffig puff. Och jag vill att den ska vara ganska stor. Och den får gärna vara i det här fantastiska ljusblåa som Flair har, alltså. Because I love that. Men det här är en superbra pensel om ni inte gillar en puff eller ja, inte tycker att det är er grej. Det här är egentligen för contour. Det är deras 202 Precision Contour Brush. Men jag gillar den här både till, ja, den funkar jättebra till contour. Då föredrar jag en pudercontour när jag använder den här. Men den funkar också utmärkt att sätta under ögonen och som highlighterborste. Och jag, ja, jag avgör den här. Jag ska använda den som en sätta mina underögon. Och där kunde jag inte hålla mig. Det är ett av mina absolut mest älskade puder. Det är ifrån Beauty Act. Och jag säger det igen. Har ni inte testat Beauty Act ifrån Kix själva. Alltså ni måste typ göra det. De har så mycket bra produkter. Både inom skincare och skincare och smink. Så that's fine. Det här är i alla fall Hydra Sheer Loose Setting Powder. Och shit vad jag har använt den här. Det här är ett sjukt älskat puder. Har vunnit flera stycken tävlingar. Du vet såhär bästa om jag bara får välja en. Ja men ni vet så. Och jag tar då den här. Och sätter mina underögon. Och eftersom jag är så torr då. Speciellt så här års. Ni vet att jag använder inte dö mycket puder. Men alltid under ögonen i stort sett. Och det är också för att jag inte vill att ögonskuggan ska smita ifrån. Ibland lägger jag lite grann på näsan. Bara för att jag vill att jag ska kunna snyta mig och annat gossip för hösten. Absolut ljuvligt puder, absolut ljuvligt i pensel. Det här är en av de bästa storlekarna på penslar tycker jag. Den här funkar inte bara att sätta med, utan den går att använda till rouge, highlighter, contour. Till och med bronzer, det skulle ju ta lite längre tid för att den är ganska liten. Men den här är absolut ljuvlig både till kräm och puderprodukter. Men jag föredrar den som sagt med puderprodukter. Men en pensel ifrån Flair som jag under inga omständigheter i hela mitt liv skulle kunna leva utan. Och that's on being dramatic. Men det är deras highlighterpensel. Det är mer specifikt deras 206 Precision Highlighter Brush. Och min ser lite tuffsig ut. Och det är för att jag precis har tvättat den. Den har torkat typ 90%. Det här är
perfektion. Alltså den highlightar så fint. Den, alltså du kan, precis som du kunde använda kontorpenseln till alla de här sakerna, så kan du givetvis använda highlighterpenseln till alla. Som ni ser är highlighterpenseln ganska mycket markant mindre. Men det här är alltså den ljuvligaste highlighterpenseln. Och jag kommer att applicera LH Cosmetics Infinity Highlighter idag, och den kostar 199 kronor och den är absolut ljuvlig. Alltså jag älskar ju highlighter. Jag har alltid älskat highlighter, men det är någonting med den här Infinity highlighten som inte jag har kunnat släppa på hela hösten. Alltså i 90% av alla mina adventskalenderöppningar så har jag haft den här på mig i höst, och den är så fin. Men det finns ingenting som den här highlighterpenseln. Det är återigen, är det någonting som jag är specifik på förutom svamp, och sen går jag alltid över allting med svamp om inte ni har förstått det. Jag älskar svampar, är liksom, svamp är livet och sjukt petig, och det är samma sak med highlighterpensel. Här duger inte vad som helst, ska jag säga, utan det är väldigt väldigt petigt här, och jag älskar den här highlighterpenseln. Jag tror inte att den här var med någon utav kitten, vilket är synd, Flair, det borde ni ha till nästa år, för den är ljuvlig, men ni får köpa den separat. That's fine also. Och som sagt, kom ihåg det att jag länkar alla, alltså jag länkar till Flair och allting här nedanför om det är så att ni sugnar på att handla något, vilket ni borde. Det här är för övrigt den grymmaste julklappen. Alltså den här julkitten är ljuvliga till era barn, era partners, kanske mamma. Ja, men du vet så. Mm, really good. Okej. Jag pratade ju om setting spray lite kort förut, men jag använder Beauty Axe Hydra Prep Setting Spray, ljuvlig setting spray. Alltså jag tycker det finns ingenting negativt med den här, väldigt väldigt trevlig. Och den sätter sminket jättefint och återfuktar väldigt fint. Så jag kör den över hela ansiktet. Och medan den torkar lite grann så kör jag bara lite blått, och då tar jag den matta blåa ifrån den här Isadora-koden under ögonen. Och det här är den andra penseln i det lilla ögonkittet, och det här är deras 304 Detailed Blending Brush. Och det är som en väldigt väldigt liten blending brush, perfekt under ögonen. Och den går både att stampa på och blända ut saker. Så jag lägger den helt enkelt framförallt med fokus på yttre delen utav ögat, så att jag får lite blått även på underfransarna. Och sen kommer jag lägga lite utav den där Art Deco mascaran, bara för att balansera ut. Jag tycker jättemycket om att ha även på underfransarna, för att annars blir det lite naket tycker jag. Vilket är mitt mest använda läppstift genom tiderna då? Jo, det är såklart från Beauty Act igen. Och de har gjort om hylsorna, don't you worry. Läppstiftet är precis lika bra som det alltid har varit. Det är Instant Berry läppstift ifrån Beauty Act. Och ni kommer få se varför det är det ljuvligaste läppstiftet i världen. Och det är typ min perfekta My Lips But Better färg. Absolutely lovely. Jag kan inte prata nog om det här läppstiftet. Det här är min perfekta, som sagt, min egen hud, eller min egen läpp, fast perfektion liksom. Så jävla ljuvlig. Och sen ska jag lägga lite gloss över, och jag tror ingen har missat hur mycket vi älskar Maybellines Lifter Gloss. Det här är i färgen 20 Sun, som är en av deras nyaste färger tror jag. Och jag har köpt ganska många sådana här genom åren. Eller sen de släpptes. Och absolut ljuvligt läppglans. Väldigt väldigt glansigt, väldigt väldigt bekvämt, smakar inte äckligt, lägger sig inte i fina linjer. Finns i massa olika färger, både med skimmer och inte med skimmer, mer pigmenterade, mindre pigmenterade och så. Men absolut ljuvlig, och jag älskar den här kombinationen. Men där var vi färdiga. Låt mig bara fixa till håret och sen wrappar vi upp. Och där har ni alltså den färdiga looken med det bästa sminket ifrån Kix under 200 spänn. Och alla mina borstar ifrån Frère. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Alltså jag kan bara säga det högt för er som kanske inte förstod det av dessa alla timmar framför kameran. Det är det. Men det är, jag älskar Frère. Jag tycker att de gör fantastisk kvalitet på penslar. Så bra sortiment, lätt tillgängligt. Alltså jag har ingenting att gnälla över. Jag älskar Flair, och jag är så glad att jobba med dem tillsammans i den här videon. Och som sagt, 5 utav er, det där är 10, men 5 utav er kan vinna 5 stycken julkit. Så varje vinnare kommer vinna alla 5 stycken julkit som jag visade i början utav videon. Så glöm inte bort att tävla nedanför, det står ju exakt i beskrivningen vad ni ska göra för att tävla. Det är väldigt väldigt enkla regler, så att jag hoppas att ni tävlar för att ni vill inte missa denna mängden utav bra penslar alltså. Tack för att ni kikade idag, så syns vi förhoppningsvis väldigt väldigt snart.